brännande aktuella och viktiga frågor. Klockan 12 idag till exempel så kommer Cecilia Uddén och pratar om IS och utvecklingen i Mellanöstern. Det kommer vara välbesökt, så att är ni här nu, stanna kvar, säger jag. Vi kommer även senare idag prata med Birgitta Olsson i en rad olika ämnen, bland annat om Ungern. Men det vi gör nu, det är att Svenska institutet har en programpunkt som de kallar för Creative Force, kultur som verktyg för förändring. Det handlar om att stödja demokratiutveckling och mänskliga rättigheter i dagens Ryssland. Vi ska på scenen få höra lite om vilka utmaningar och lärdomar man kan göra. Bland annat så kommer Ylva Gustafsson från Västra Götalandsregionen att fråga Anna Viola Hallberg och Annika Hellström om deras arbete i de här frågorna. Välkomna upp på scenen. En varm applåd för Ylva, Anna och Annika. De kommer presentera sig själva. Tack så mycket och välkomna som sagt till det här seminariet i regi av Svenska institutet, vars monter ni hittar här alldeles snett bakom om ni blir så intresserade att ni vill ställa några frågor till dem sen. Ja, Creative Force, det är en stödform som Svenska institutet har sedan 2008. Så ger man stöd för att stötta öppenhet och demokratiska strukturer genom kultur och media. Och detta gör man på 5 platser i världen, däribland i Ryssland. Och för de av er som var här igår och kanske hörde Masha Gessen prata om den nuvarande utvecklingen i Ryssland, så var ju hennes svar på frågan om hon såg någon ljusning för demokrati och mänskliga rättigheter i Ryssland, så sa hon solklart nej. Och en stund efter Masha Gessen så var det ett seminarium med Anna Charogradskaya som är ordförande i den regionala pressklubben i Sankt Petersburg. En organisation som har hamnat på den här olycksaliga listan över utländska agenter. Och hon var också ganska så pessimistisk över civilsamhällets möjligheter att jobba i Ryssland idag. Och i det här mörkret så är Creative Force en ljusglimt där vi ska försöka hitta tillsammans några möjligheter med hur man kan stärka de här frågorna via konst och kultur. En liten påminnelse bara om vad som har hänt de senaste åren i Ryssland. När Vladimir Putin kom till makten 2012, så bland det första han gjorde det var att införa den här lagen då om utländska agenter, där alla organisationer, ideella föreningar som jobbar med politiska frågor måste anmäla sig som utländsk agent. Och då ska man komma ihåg att ordet agent har en väldigt dålig klang i Ryssland. Det för direkt tankarna till kalla kriget och så vidare. 2014 så skärptes lagstiftningen ytterligare ett snäpp. Nu var man inte bara tvungen att anmäla sig själv, utan man kan också bli anmäld och hamna på den här listan. Och där hamnade bland annat Nordiska ministerrådet i år, som i princip har fått stänga ner sina kontor i Sankt Petersburg, Arkhangelsk, Murmansk och Kaliningrad. Och vad många fruktar nu, det är att nästa steg eventuellt kan vara att man också blockerar vad man kallar utländska sponsorer, i praktiken Sida, i praktiken stödet från Svenska institutet och i praktiken egentligen då organisationer som stöttas av andra länder för att jobba i Ryssland. Och Creative Force är ju en del av svenska UDs Rysslandsstrategi för att stärka medborgarnas möjligheter till inflytande, stärka kvinnors och mäns lika rättigheter och massmediernas transparens. Så det är den något mörka bakgrunden mot vilken Creative Force jobbar i Ryssland. Med mig här på scenen så har jag Anna Viola Hallberg, konstnär och curator, ska vi kanske säga så man inte för tankarna fel, och Annika Hellström, producent och filmare. Och ni har båda två
drivit projekt i Ryssland, Vitryssland och Ukraina med stöd av Creative Force. Och kan ni berätta lite om vad ni har gjort där? Absolut. Jag började åka till Ryssland av den anledningen att jag var uppvuxen här i Sverige och hade ganska mycket inflytande från en amerikansk kultur. Och när jag återvände till Sverige 2003 så blev jag nyfiken på Ryssland, och 2003 var det ganska lite kontakt med Ryssland. Så då via ett residency så hamnade vi i Sankt Petersburg och gjorde ett queerarbete, ett konstprojekt som jag gjorde tillsammans med Annika Karlsson-Riksson. Sen har jag fortsatt arbeten och gjort flera projekt under den här 10-årsperioden. Och nu senast jobbar jag för Skövde konstmuseum och bygger upp en residencyverksamhet där första konstnären som kom till Skövde var ifrån Sankt Petersburg då. Svenska institutet har via det här projektet då, Creative Force möjliggjort själva turnerandet. De har alltså inte gått in och varit samproducenter eller finansierat att projektet blir till, utan det är just att sprida projektet sen då ut mot civilsamhället. Så jag har varit i, som Ylva sa, både Sankt Petersburg, Moskva, Arkhangelsk, Minsk, Charkiv och Kiev i Ukraina. Så det är utifrån den erfarenhetsbasen jag kommer att prata. Och Annika, Doris film. Ja, jag ska bara väldigt kort säga vad Doris film har arbetat med. Det är vi startade Doris-manifestet 2003 som var ett incitament för att förändra den ojämställda filmbranschen i Sverige och sätta fokus på stereotypa könsroller som karaktärer. Inom Doris-manifestet, som är 4 punkter, alla manus ska vara skrivna av en kvinna, alla huvudroller ska vara en kvinna, alla konstnärliga A-funktioner ska besättas av en kvinna och all originalmusik ska skrivas av en kvinna. Utifrån detta så gjordes det 8 kortfilmer som vi sedan tog fram alltså varje regissör har ju gjort sin konstnärliga tolkning på manusen och gjort filmerna. Sedan tog vi fram ett handledningsmaterial för pedagoger att jobba med i skolorna. Och som en förlängning utav det, eller det var också Doris tanke från början, vi ville nå ut internationellt för vi tycker att Sverige har någonting att berätta och bidra med det jämställdhetsarbete som har pågått här så länge. Jag är övertygad om att det finns en anledning att filmbranschen har förändrats i just Sverige, att det är här det sätter igång. Och då det handledningsmaterialet som vi tog fram, det blir ju det är riktat till pedagoger, men det blir frågor kring mänskliga rättigheter, som är frågeställningar till filmerna. Sedan, och genomförde vi med hjälp av Västra Götalandsregionen. Sen tog vi det vidare till Svenska institutet och Creative Force och gjorde då översatte handledningsmaterialet och har varit där i Sankt Petersburg och Kaliningrad och träffat både studenter på universitetet, pedagoger, bibliotekarier och olika NGOs. Vi har varit i Kaliningrad 4 gånger och Sankt Petersburg 1 gång. Sen utöver det har vi också varit i Serbien och Vilnius och lite andra ställen. Ja. Ni har ju under de här åren jobbat både med organisationer i Ryssland och med enskilda konstnärer. Vad säger ni under de här åren? Hur har metoderna som ni måste arbeta med förändrats av den här situationen? Har det förändrats mycket och i så fall hur? Om jag ser på det här perspektivet från 2006 så liknar det på många sätt det samhälle vi är idag i. 2006 så undrade man fortfarande, går det till exempel på ett nationellt fotografiskt galleri sätta upp ett verk som handlar om hbtq-frågor? Så bara den handlingen att faktiskt komma med en utställning till en institution var då väldigt kontroversiellt. Sen öppnades det upp under många år och det blev väldigt aktiva
organisationer inom HBTQ och andra mänskliga rättigheter och yttrandefrihet och så vidare. Och som vi ser nu så håller det på att stramas åt igen. Och jag tror det är viktigt att komma ihåg det här, att det är hela tiden organiskt. En dag är någonting tillåtet, nästa dag är det inte tillåtet. Från vårt perspektiv, från mitt perspektiv som kommer ifrån ett samhälle som är väldigt stabilt, så känner jag att om jag har en lag, då vet jag ungefär vad det betyder att den lagen finns. När de här lagarna började introduceras nu i Ryssland så var det ingen som visste vad betyder det. Vad blir domen, vad blir påföljden? Och det här med agenter som du var inne på, det fanns ju då, fick man väl det här epitetet att man var utländsk agent, då fanns det inget sätt att bli av med den stämpeln. Så där har Putin backat lite nu 2015 och säger att men det finns ett par utvägar för att bli av med stämpeln. Och det är i praktiken att avstå från internationellt stöd då till exempel. Och i praktiken att avstå då från Creative Force om man är en samarbetsaktör till er då. Ja. Så sammanfattningsvis så tror jag att strategin när man jobbar med auktoritära regimer är att vara flexibel. Och det ställer ju också stora krav, inte bara på oss som är direkt inblandade i ett projekt, utan det ställer också stora krav på de man har bakom sig. Och i flera fall av mina projekt när det har turnerat så har det då varit det här Creative Force inom Svenska institutet. Jag lämnar över till har ni exempel på där ni har fått lägga om kurs och hitta nya metoder under pågående projekt så att säga? Annika, vad säger du? Nej, det vill jag nog inte riktigt. Det är såklart man är öppen, man förändrar sig utifrån vilken publik som är där. Om det bara, vi har ju varit på skolor där det bara varit pedagoger. Och då kanske man väljer vilka filmer man visar och hur man pratar kring det. Och om media är med så lägger man det på en annan nivå kring hur man lägger upp sitt arbete och vad som är bra att ifrågasätta. Jag får bara fråga, tar det lång tid att lära sig den fingertoppskänsligheten? Jag tänker att som svensk aktör så är det lätt att vara lite naiv kanske med vad man ska kunna åstadkomma med sitt samarbete. Behöver man hur övar man upp den känsligheten? Jag tror att det är en styrka att vara naiv faktiskt, att komma dit med ett väldigt öppet sinne och inte, kanske ibland att inte vara för påläst, för att det är mötet mellan olika aktörer som är det viktiga, så att man ska inte, det är i alla fall min erfarenhet, man ska inte komma där och tycka att man vill dela någonting med dem. Det är inte, man ska inte komma och tala om, men jag vet så här är det för er och så här tycker vi utan mötet med individen är oerhört viktigt alltså. Jag tänker en av de stora sakerna som jag i den här processen har erfarit, det är det att ett väl genomfört projekt ur det perspektiv som jag har lärt mig att man gör ett projekt, det är att man har en tydlig projektplan och att man följer den och så vidare. Och det ska man absolut ha när man jobbar med i områden där det är svårt att arbeta. Men man måste vara redo för den här lyhördheten och flexibiliteten. Och kanske om möjligt där, och så var det när jag började jobba med Svenska institutet som sponsrade våra turnéer då, så fanns det någonting som hette kontaktresa. Och den var för mig väldigt, väldigt värdefull, för det blev en möjlighet att stämma av utan att man vet att någon lyssnar in eller läser e-mail och så vidare som går. Så alltså, även om det är organisationer, institutioner man jobbar med, så är det viktigt att lita på att hitta en person som man också blir personlig med. Och då bestämmer man sig för att genomföra någonting och då gör man det. Sen kanske man får gå många omvägar eller genvägar eller alternativa vägar dit. Men att man har bestämt det med den här personen, så har man ett slags muntligt förtroendeavtal. Och då genomför man någonting. Och det ska man inte vara rädd för att försätta sig i den positionen, även om det är ganska obekvämt, tror jag. Anna-Viola, du sa någon gång att man måste som svensk aktör vara medveten om att när man reser därifrån efter samarbetet, då finns de här människorna, organisationerna kvar som ska bli bärare av vad man har orsakat.
Ja, vi tänkte väl ganska mycket på det där. Som konstnär så kommer man ju ofta till en plats, man gör ett nedslag, en utställning kanske är kvar och sen åker man därifrån. Arbetar man då med kontroversiella ämnen och mänskliga rättigheter i sig, vi säger mänskliga rättigheter, men ur ett ryskt perspektiv så är inte civilsamhället riktigt där. Att man ser det som en självklarhet att man ska ha de här rättigheterna. Naturligtvis har man en önskan och en strävan, men steget är fortfarande ganska stort. Och vad vi hör nu som Marsha Gessen säger att ja, men det är svårare och svårare. Så jag vet inte riktigt vad man ska... Annika? Du får ta frågan igen. Det finns, om man som svensk aktör har svårt att, om man ställer till någonting när man kommer dit så att säga, som de sen får ta konsekvenserna för, de som man har samarbetat med. Jag tror att Anna Violas arbete är mer provokativt än vad vårat är, så vi har inte upplevt det riktigt. Vi har ju det som har varit styrkan då, en av våra filmer är ju utifrån regissörens konstnärliga val enbart befolkad utav kvinnor. Och då har det funnits vissa invändningar liksom kring att ja, men den filmen kanske inte är så lämplig att visa. Men det som är styrkan när man reser med då ett konstnärligt verk, det är att man kan säga nej, men det finns en historia bakom den filmen, varför det blev så. Och då kan man berätta den i samma veva och då i samma sammanhang, och då tittar ju publiken helt plötsligt, får de en annan blick på det, och det är väldigt intressant. Jag skulle bara vilja citera vad en universitetsprofessor och universitetslärare i matematik, han undervisade i Moskva och Kaliningrad, och han säger så här: that he never thought before that his student girls could see the world differently, and he would like to take that into consideration for the future när han undervisade. Och det är väldigt, alltså detta kom ju då genom att han sitter och tittar på 7 olika filmer och han får själv bearbeta det här, och det är de mötena som är det bästa som sker, tror jag liksom. Ja. Men det är också någonting som både Annika och jag arbetar med på olika sätt, och det är att vi försöker till de här verken då som vi visar eller turnerar, att arbeta med ett metodiskt eller pedagogiskt grepp. Och där så har ju ni haft en sluten grupp som har kommit till er, medan vi jobbar ju också i utställningsytan, och då kan ju vem som helst komma in, och jag tror det är därför som det är också viktigare att låta samarbetspartnern vara med väldigt, väldigt nära i planeringsfasen. Vad betyder att man gör de här sakerna? Nu är det inte bara mänskliga rättigheter som är kontroversiellt i Ryssland. Samtidskonsten, som har ett kritiskt seende, är fortfarande sett som någonting ganska skumt, även om det börjar växa upp mycket olika center för samtidskonst och så vidare. Men det finns till exempel ingen samtidskonstskola officiellt. Det finns en i Sankt Petersburg som heter School of Engaged Art. Så det samhälle man möter när man kommer in i Ryssland, Ukraina eller Vitryssland är fundamentalt olika på fler sätt än vad man kanske är förberedd på. Det pedagogiska material som Annika Karlsson-Riksson och jag reste med, vi kallar det för en think tank, där vi lät de lokala hbtq-aktivisterna möta konstnärer och de akademiska, alltså göra plattformar för möten mellan olika, alltså bygga koalitioner. Och det tror jag är viktigt och någonting som vi behöver ta lärdom av i de här projekten, att se, ska jag göra projekt i vilken stad det än vara, vilka andra aktörer har varit där tidigare, och hur kan jag öka min trovärdighet genom att ha ett öra också mot de organisationerna. Finns det en förståelse, tycker du, bland finansiärerna, Svenska institutet i det här fallet, Västra Götalandsregionen i andra fall, att man kanske inte kan namnge alla samarbetsparter, att man kanske inte kan beskriva dem in i detalj som man ofta gör i ansökningar och så? Jag tycker att Svenska institutet är bra, för att det är en kunnig organisation som förstår hur det politiska och sociala situationen ser ut. Jag är i grund och botten konstnär, men jag är ju också i det här min egen kurator, eftersom jag turnerar mina verk. Så jag har en liten dubbel position där. Och då kan det vara som
inte bara att jag är konstnär, men just det här med att revisionsdelen av projekt är ju alltid svåra, oavsett om det är Västra Götalandsregionen, Svenska institutet eller varifrån man än får medel. Om jag har den här frasen till exempel att ett kulturprojekt ska vara civilsamhället till gagn. Jag tror ju att konst överhuvudtaget har det som en inneboende kraft. Inte att genomföra förändringen, men att inspirera till förändring. Att inspirera inte bara till förändring utan också att inspirera till att det går att göra saker på andra sätt. Så att vi kommer dit så gör det också någonting. Jag skulle väl vilja säga att ansökningarna har ju blivit mer omfattande, och i och med att man ska etablera med kontakten med samarbetspartnern och ha de inblandade i namn, så jag tror att ansökningsförfarandet skulle kunna förenklas faktiskt, just för att underlätta för ett utbyte med Ryssland så som det är nu. En större tillit helt enkelt till de svenska aktörerna, att man förmår att ha samarbeten utan att sätta ner dem på... När jag åkte över till, på mitt senaste Creative Force-projekt som var med Skövde konstmuseum, så gjorde vi ett 3-dagars symposium som handlar just om konst och samhälle. På planet råkar det finnas flera aktivister då som arbetar med hbtq-frågor i Sankt Petersburg. När de nu reser från Stockholm till Sankt Petersburg, till och med i mobiltelefonerna ser de till att inte ha några telefonnummer. För det kan betyda att man upprättar listor, och då vet vi sedan Sovjettiden att listor är bra för oss som behöver ha nätverk, men det är också en lista som den som vill hindra vårt arbete kan titta på. Så återigen, det handlar väldigt mycket om, i hela den här kedjan tycker jag, att man får en bra relation med såväl den som står bakom projektet som den man samarbetar med. Det personliga mötet är avgörande. Svenska institutet och Västra Götalandsregionen tar härmed i hand på att vi ska ta åt oss de råden. Slutligen, en av de här aktörerna som du har jobbat med i Arkhangelsk, hbtq-organisationen Rakurs, hamnade på den här olycksaliga listan. Har ni kunnat fortsätta samarbetet trots det? Nu är det så att hon som var ordförande för den här organisationen, som inte är en hbtq-organisation utan hon valde väldigt tidigt att profilera sig som en kvinnoorganisation. Hon jobbar nu mer för en organisation i Sankt Petersburg. Vad som händer är ju att vissa vägrar, så vart 4:e fall i Europadomstolen är idag Rysslandsrelaterat. Men visst kan man fortsätta samarbeta. Jag tror det stora som Annika och jag har gemensamt också, det är att vi är inte en organisation. Vi är inte institutioner. Och det gör också att vi kan vara flexiblare i mötet. Då blev ni nu ännu mer nyfikna på vad Creative Force har att erbjuda och innebär, så finns Svenska institutet där alldeles bakom er. Tack ska ni ha. Tack så mycket. Tack så mycket.